Hörrni, jag har någonting att erkänna. Jag gillar saker. Ja, men jag gillar min synt. Jag gillar mitt absolut livsfarliga men väldigt snygga och gamla våffeljärn från Husqvarna. De blir liksom godare på något vis, våfflorna. Jag gillar min lilla morakniv som jag använder i köket. Då känner jag mig som Ernst. Jag gillar mina solglasögon. Jag gillar min akustiska gitarr. Jag gillar min bild på Allan Edwall. Jag gillar min äggskärare i metall. Jag gillar också min Hasselblad 500-kamera också. Just för att, visst är den? Just för att den är så mekanisk. Lyssna. Ganska härligt ljud, va? Okej, pose. 1, 2, 3. Se, det finns ingenting att se. Det är lite det som är problemet med den här kameran. Först måste du avlägsna mellanformatsfilmen från filmhållaren. Sen måste du köpa kemikalier med varningstrianglar på. Och se till att det är rätt temperatur. 25 grader ska det vara. Trä på filmrullen på en sån här vit cylinder. Stoppa ner den i en sån här svart cylinder. I en sån här svart påse ska tilläggas. Det får inte komma in ljus, vet du. Det känns verkligen som att det blir fel, men jag får bara testa nu. Det går inte. Nu är alltså filmen där i ljustätt. Så, sen är det bara att blanda i typ 4 minuter. Det luktar livsfara. Så, sen är det bara att hänga upp sin film här nu. Jag är lite slö som jag är, så torkar man av det med en fiberduk. Fuck! Klipp. Slänger ner filmen i en skanner. Och har jag gjort allt rätt nu, då ska det dyka upp en bild på min dotter här. Nu ska vi se. Fint! Men för den som inte pallar att hålla på och framkalla så gör ju Hasselblad också digitala kameror. Hasselblad 907X är den moderna kameran som ser ut som något från förr. Istället för filmhållare har den ett digitalt bakstycke med en p-skärm där de flesta funktioner styrs. 2 små knappar är det enda som finns. Priset är såklart svindyrt. Kamera, bakstycke och ett fast objektiv kostar närmare 100 000 kronor tillsammans. Hej, hallå där, tjena. Vänta du Francis då. Det man ändå slås av är ju att men en kamera ser inte ut så här. Det här är en ergonomisk mardröm att hålla i. Och Hasselblad var så knäppa så att de skickade ens med en strap, så jag vet inte. Men och det har hänt också när jag ser en bild så blir man så här ivrig, så tar man fram den och så märker man att man håller den upp och ner. För man vet ju liksom inte riktigt hur den ska vara. Men det ser ju rätt ut. Francis, kan inte du... om du springer mot kameran och ska jag försöka ta en bild på dig då. Mot mig! Mot den här kameran, ja. Precis. Men vänta, stopp! Du måste inte springa nu! Stopp, inte nu! Ja, hur gör man det här nu då? Fokus. Där, seriebildtagning. På det, 1, 2, 3. Okej. Vänta då, vi testar en till då. Jag tror jag måste ställa in den i manuellt här då. Det är det, så fort man ska ändra någonting så är man ska ju in i den här skärmen. I början tyckte jag att det var helt kast. Jag har lärt mig det lite bättre nu, men det är segt alltså. Det är segt. Vänta, jag vet. Jag är för seg. Vänta, du är så snabb. Jag hinner inte med. Det blir mycket så här, man får be personen vänta för man hinner inte riktigt med. En till vill jag gärna ha. Vad? Men glöm det. Okej, spring en till. Du måste jobba för din... Klara, vem spring! Ja, men det är ändå ett problem för att fokusen bara hackar så. Den är seg, helt enkelt.
Där har du det. Så, belöning. Okej, det här kanske inte är någon actionkamera då, men trots det vill man väl ändå kunna ta med sig den ut på stan. Inte bara hålla på med den i liksom studiomiljöer. När man knallar runt här på stan så förvånas jag ändå över det här, att alla tycks se den här kameran. Kommer man förbi någon äldre herre, så lyssnar man riktigt noga så hör man nästan alltid denna herre säga till sin fru: det var en Hasselblad-kamera. Hasselblad. Så de har väl lyckats då. Det ser verkligen ut som en Hasselblad-kamera. Tja. Boulevard. Nej, vad heter det? Boulevard heter det. Kostar typ 800 spänn i halvtimmen. Inte billigt. Tjena. Får jag ta en bild på dig med ciggen? På 3. 1, 2, 3. Coolt. Fan vad skönt att våren kom nu, eller hur? Så jäkla härligt. Hur går det i Bolen? Nej, men vi tar bara en öl. Vi tar bara en öl. Det är bra. Hej då! Alltså jag vet inte om det är den här skärmen eller om jag konstant tycker att den är underexponerad. Om jag bara filmar rätt ut här nu så kan ni bara få en uppfattning över hur ljus det är. Nu tar jag exakt samma bild med Hasselbladen. Blir den inte lite mörk, va? Eller? Det var jag. Då kan man också tänka så här, men so what Glenn att den är underexponerad. En riktig fotograf använder ju manuellt, att man ställer in allting själv. Ja, så kan det vara. Men den här kameran har ju bara i princip en knapp, va, här framme. Bortsett från en liten funktionsknapp på sidan. Och det är svårt att använda den här kameran i manuellt läge. För det blir för bökigt liksom. Det blir för bökigt. Men det man inte kan gnälla på är sensorn, för bilderna blir enorma. Zoomar man in tillräckligt på en bild så kan man se sig själv i sitt objekts öga. Är det något? Det absolut knäppaste är väl att man ska kunna ta den här gamla kameran då och sätta den på den nya. Det här känns ju lite läskigt. Jag vet att den ska vara påslagen innan. Så, sen ska de bara passa ihop dem. Haha, vilket de också gör. Det är ju inte klokt. Den här kameran som heter 500 cm. 500 kameror. Ja, 500 cm. Började tillverkas 1970. Är det inte knäppt att det där bakstycket som är gjort 2021 passar liksom? Alltså, nu vet jag inte hur mycket den här kameran säljer, men jag har svårt att tänka mig att det här är Hasselblads volymmodell. Just för att den har den där knappen och det är lite bökigt att ha att göra med. Men det spelar liksom ingen roll för att de måste ändå fortsätta att tillverka den. Tänk Porsche och deras klassiska 911. Den har ju sett ungefär likadan ut hela tiden och haft en boxermotor där bak. Och även om framtida Porschar förmodligen kommer vara eldrivna så kommer de ändå behöva ha en modell som heter 911 i deras program. Och den här kameran, är inte det Hasselblads 911? Det ser ut som en kamera från förr som kanske liksom har varit på månen till och med. Men med det sagt hade jag önskat att den var lite lättare att ha att göra med ändå.